Idag är det den 30 maj 2007. Organisationer förflyttar en ökande andel av sina verksamheter in i den digitala världen som utgör internet. Både vi som vill och de som inte vill för att utföra våra dagliga ärenden. Företag vill effektivisera verksamheten och distribuera innehåll på ett kostnadseffektivt sätt. Gärna så att kunder och besökare sköter sin egen informationsförsörjning. Samtidigt ställer vi som människor och individer allt högre krav på att få vara med och påverka innehållet på webben. Vi förväntar oss ett ärligt, korrekt bemötande och att någon lyssnar. Samtidigt börjar också vanliga människor konkurrera om informationsutrymmet på samma villkor. Vem det är som styr spelplanen är just nu svårdefinierat. Sant är dock att vi alla förr eller senare måste ge oss in på informationsmotorvägen. Ett begrepp som du aldrig hör nu för tiden, men som i början av 90-talet var faktiskt mediernas sätt att beskriva den webb som komma skulle. I programmet Webbtrender pratar jag om begreppen som idag definierar denna motorväg. Användargenererat innehåll och webb 2.0. Det är inte alltid helt lätt att hålla koll på allt nytt samtidigt som man försöker hålla en befintlig webbplats vid liv. Bättre förstå vilka möjligheter som finns och vilka åtgärder som kan göra din webbplats till en bättre upplevelse. Och vilka fenomen som kan göra ditt online-liv till ett lite roligare liv med betydligt färre inblandning av svordomar och frustration. Jag har ett tydligt fokus på användbarhet och tillgänglighet. Inte bara ur ett användarperspektiv, utan jag har lika stort fokus på användbarhet för dig som står bakom webbplatsen. Jag är också en anhängare av webbstandarder, samtidigt som jag ibland kan föra fram viss kritik mot de som skapar standarder. Att kritisera de nya riktlinjerna från V3C och programmet heter Per Axbom och en person som lever och andas webb. Jag intervjuar också människor med intressanta synpunkter och hoppas givetvis också få uppslag från dig som lyssnar. Mer om hur du lämnar dina synpunkter får du i slutet av 30 minuter, lagom alltså för dig att lyssna på väg till jobbet eller när du tränar. Merparten av detta första program av Webbtrender upptas av en intervju med ingen mindre än Brandon Schauer från Adaptive Path. Efter intervjun rundar jag sedan av med att bena ut vad Brandon sagt och vad som egentligen utmärker det smått obskyra begreppet Web 2.0. Konsultföretag i webbranschen som jag länge sett upp till sedan jag först deltog i en av deras workshops på en konferens i Boston år 2001. Och som tycks göra allting rätt och är samtidigt väldigt duktiga på att dela med sig av kunskap. Vi hjälper företag att skapa produkter och tjänster som ger fantastiska upplevelser. Hur de lyckas med det talar Brandon om i intervjun. Vi hjälper företag att skapa produkter och tjänster som ger fantastiska upplevelser.